Ja, hej. Jag är Dina Bäck och vill göra vittna för dig att jag är frälst. Och jag är frälst som nu kör gåmål och det börjar vi att mamma och pappa mitt är och vana att tacka mig vid sådana goda smöter. Och här kom evangeliska bådskapen ofta gröp fram och han var oversamma men han var bara fram om att göra vidare och synder är. Men god han han älskar honom och han är i gud han gav sånt som för honom i åka sted så jag att vi kunde bli frälst. Jag minns ofta det att människor började säga att färs ut att det finns ut tid som att gässa. Men det får ofta ut att det är tid som att gässa. Och det bär god snäga att han kallar mig mer än ögna för. Och när jag så blev nu kär så började jag switcha allvaran och tog jag att tacka mot gässa. Och till att vi sista tog med honom så slapp ikke vidt himmels her i Jesus kom etter. Og jeg minns at jeg var nok kveld her, jeg spurte mamma om himmelen og hos det var her, og minns hun var klar med jeg var oppenbøringen i øynene og at det var gudlgøtten, eller det var gudlgøtter og hos verkst det var her, og det var ikke nok pyna, eller klantor, eller grater. Og jeg ble som bare spent på at jeg vil gjerne vil det være vidt her i Jesus kom etter. Och så jag gick nästa dag så undrade jag sig av frälsarna och till att Jesus var dig för mig. Till att tro att han var dig för mig och tro att han gjorde stationen för mig och jag visste att det var syndare. Men jag visste att Augustus skulle tacka mig åt frälsarna. Och så var kväll så spurgade mamma men hur ska jag göra för jag blev fräls? Och hon svär sig om det. Det var inte som jag kunde göra. Jag kunde bara tacka mig åt Jesus. Och säger Jesus väl att det är samband med Rombra och Tuch. Jag säger till att jag ska bara tacka mig åt Jesus och be en kom till ditt hjärsta. Och tacka för det som han gjorde för det jag gav detta. Och jag minns väl att mamma följde kameran honom så lade mig svenskarna och lade henne samman. Och så bär jag Jesus kom till hjärsta. Och jag minns väl att jag kunde lägga mig sova och hej en fri. Det jag visste till att hvis Jesus kom efter den åttna så släpper vi till mass. Och så är jag 18 i det så lei Jesus eller god lei i mitt hjärta och tro att jag kommer att känna Jesus bättre som min pappa och min vän och det har stått att jag känner ut till det att drönchen som kan bröda mig som Jesus gör han kan täcka mot här i hjärta det ofta så blir man höjder av hemmen och det att människor svarar det men drönchen som kan bröda mot hjärta som Jesus gör och bröda med sina lär som han gör och så tar jag att när jag blir frälst så inser jag att jag kommer känna Jesus bättre och börja läsa sin tur i Bibeln. Jag kan säga att jag lagt där varsin fisk, evangelien och solmen och dem mörs väl. Och jag minns att det var något som inte skilte och strusen av snäckvinn i år och försäljde att jag minns mest och att Jesus måste vidta igen till sig i lukten och sånt. Och mamma säger så att vi vet att det gör hon som du skiljer att på ett nytt sätt. Mer och mer att läsa så mer att känna då i sina skilja. Och en gott säger det att det passar som man säger. Och till det är så viktigt att man börjar läsa. Och så som man känner skilja på en väg. Att man mer och mer man läser mer att känna skilja så lojande. Så som man skilja på en väg. Och det är en samfund om att jag läser att det var rätt att lätta mig döpa. Och jag minns i hjärtan att det var döpt att jag är som är där. Att jag kunde glädja sig att det görs det så lydligt det för god som Sönna Petters brev tror jag och Angel snackar om. Och i det så är jag under känner gammal. Och jag är frälst och jag finns vid Jesus i 20 år. Och det här tatuerna som jag brukar samman vid god och det här som att jag har lyst och brukar tatuerna samman vid honom det här är något som jag inte vill byta med något annat. Och det är så gott att vi det är ett annat röstning viner dagliga som man kan ha samfällda vid. Med djöken bojpen och bönna. Och det är stort att jag är mer med att du läser och mer med att du har samfällda vid god. Så vill han lyssna. Så att jag visste djöken det är en ganska då kommer tacka mig ett vers. Eller att jag god kan ta sig vid djöken det är en steg och lyssna. Och så kan jag också vilja vidare att här man tycker med Jesus att man frälster. Så kan man också vidare till att man inte kan bli ofrälstrater. Och att Jesus släpper också någon gång. Och som jag då var läsa. Och sen tar jag i väst. Så läser jag
Johannes 2, vers 22, han tossar om hyran som inte släpper sig in och jag säger, då ser man vid frälsning att tar Jesus, då tar vi tid med Jesus, så är han hyrjockare och han släpper också inte. Och Rombrev 8, vers 25 och vers 82, då tossar de inte att inte kan skilja honom för kärlek och kristar. Och jag ser så gott att kunna kvilla och vi tog i att jag kört om vi kunde färg bort från Jesus eller Eller vi synder, så släpper Jesus oss inte. Och vi var ju om du tittar med Jesus. Så jag hörde det att tacka med honom. Det kan ju svara att du tittar med Jesus och tittar när jag ska vara ärger. Så ska jag bara veta att Jesus han bor efter det där. Han inte bara har samtalat vid teater. Och jag också att det en ämne som flest och dobra. Det är så tydligt jag mig att läsa ur Bibeln. Läsa kan bli bland serier med stängerna. Och det är sannolikt att jag tar lite bibeln till att börja med att du läsa där. Och jag enda vid tog som jag hörde en unga gent och säger vikskift någon säger till er att jag väljer till tog men jag vill anbefala dig att välja Jesus.